det till fasen. Men vi har hemmadräkter i alla fall. Ja, match nummer två. Västerås. Ja, ni hör ju att det är Västerås. Ja, nu. Våran kallt är det nu direkt. Håll ihop benen. Nu gör ni grymma. Jag hoppas att ni inte ska behöva göra så, mycket. Men ta bollen. Den bara liksom rullar i mål. Mycket vackert. 1-0. 24 sekunder. De får förtroendet en liten stund till. De har bara spelat 24 sekunder. Efter 24 sekunder tar Granlund ledning med 1-0. Mål nummer 17, Johan Sundqvist. Assist nummer 96, William Rikman. Det är farligt. Håll. Men hjälp. Nej. Vad var det där då? Efter 1:48 kvitterar Västerås till 1-1. Målet gjorde Sanna med 17, Elias Federassi. Sist nummer 9, Simon Westman. Bra Kalle!
Ja, han fick en chans till.
var en märklig scen. Hem nu. Nej, men gör ingen sån där flagrant flatulens nu. I försvaret. Bättre. Bra jobb, Hanskos! Lag! Bra. Bra jobb. Han med. Nej. Och vad var det nu? Jaha, nu byter vi. Han har tagit bort syn. Han måste ju vara det. Men vad var det? Men de där gör ju bara typ. Akta, oj, dubbel nick. Det är bra. Sen.
Ja, nu är det. Ja, nu är det. Jag har bytt in. Ja, det är Jonas. Håll i den här nu. 30 kvar. Få inte panik där nu. Nej, han spelar in framför mål. Den går ju liksom. De är ju jättetrötta. Nej! Bra! Nu är det bra till Broden. Nu är det alltså 5-3 till Granlå. Skottstatistik. Granlå 6, Västerås 11.